3503 eller 4303. Vi ska multiplicera in. Nu börjar med A. Vi har 4 multiplicerat med x och därmed 2. Så vi multiplicerar in 4, så har vi 4x. 4x och sen 4 med 2. Så har vi 4 multiplicerat med 2. Så har vi 4x och därmed 8. Titta på B. 3 multiplicerar med 2x subtraherar med 5. Så vi multiplicerar in 3. Jag gör så. Så har vi 3 multiplicerar med 2x. Och sen addar med 3 multiplicerar med negativ 5. Så har vi 6x subtraherar med 15. Så vi tittar på C. 2 multiplicerar med 7 addar med z. Så 2 multiplicerar vi in. Så 2 multiplicerar med 7. Addar med 2 multiplicerar med z. Så har vi 14 addar med 2 z. Så vi tittar på D. 5 multiplicerar med 6 subtraherar med 3i. Så den här multiplicerar vi in. Så 5 multiplicerar med 6. Och sen addar med 5 multiplicerar med negativ 3i. Så får vi 30 subtraherar med 15i.